Hej och välkomna till den här lilla extra föreläsningen som är en liten bonus baserad på en fråga vi fick på forumet. I vårt bildspel så här långt så har vi, när vi trycker på högerknappen så stegar vi oss framåt i bildspelet och vänsterknappen så stegar vi oss bakåt i bildspelet. Men när vi kommer till ändarna, det vill säga bildruta 1 och bildruta 5, så tar det stopp. Men vi vill nu lägga till funktionen att när vi står på bildruta 5 och trycker på nästa bild, då ska vi hamna på bildruta 1 igen. Och så vidare. Och likadant när vi står på bildruta 1 och trycker på bakåtknappen, då ska vi hamna på bildruta 5. Och så backar vi bakåt sen. Och det här ska vi göra med att lägga till lite grann kod till vårt ActionScript. Och för att göra det så vill jag först skissa upp lite grann hur det här ser ut rent konceptuellt. Om vi försöker beskriva skeendet här lite grann, så börjar det med att vi trycker på en knapp. Och då reagerar Flash genom att helt enkelt gå ett steg framåt. Så, väldigt enkelt, väldigt linjärt. Nu vill vi däremot lägga till lite grann villkor. När vi trycker så vill vi att först Flash tittar upp. Är jag på bildruta 5? För då ska jag inte gå framåt, då ska jag gå tillbaka till bildruta 1 istället. Annars, är jag på en annan bildruta så ska jag fortsätta gå framåt. Så jag gör så att jag flyttar ner den här biten. Och så fyller jag i en fråga här. Om bildrutan är 5. Och så skriver vi ja här. Då ska vi gå till bildruta 1. Annars så ska vi fortsätta gå framåt. Så det här diagrammet visar oss att när vi trycker på knappen, då vill vi att Flash funderar på, står vi på bildruta 5? Om vi gör det, då säger ja, så ska vi gå till bild 1. Annars ska vi fortsätta gå framåt. Och för bakåtknappen så blir det här likadant, fast det blir det bildruta 1 här i frågan. Och står jag på bildruta 1 så ska vi gå till bildruta 5. Annars ska vi gå bakåt. Här finns det egentligen två stycken utmaningar. Först behöver vi få reda på vilken bildruta ett visst movieklipp befinner sig på. Och sen måste vi komma på hur vi ska lösa det här med villkoret. Att om bildrutan har ett visst värde ska vi till ett ställe. Och om bildrutan har ett annat värde ska vi till ett annat ställe. Och jag tänkte att jag börjar med den lätta biten. Om jag skriver här i bildspel. Punkt. Och då kan jag skriva current frame. Och current frame ger oss siffran på vilken frame vi är på i movieklippet. Och jag tänkte demonstrera det genom att använda ett kommando som heter trace. Det trace gör är att det skriver ut ett visst värde eller en viss sträng. Så allting som händer just nu när jag trycker ner forward-knappen, det är att den skriver ut bildspels nuvarande frame och sen går den fram ett steg. Och tittar ni nere till vänster så ser ni i output-fönstret att var gång jag trycker på högerknappen så skrivs nuvarande bildruta ut. Då tänkte jag använda den informationen för att styra vad Flash gör när jag trycker på den här knappen. Och om jag formulerar det först på enkel svenska. Om bildrutan är nummer 5 så ska jag gå till bildruta 1. Annars ska jag hoppa ett steg framåt. Det här låter väl som en ganska rimlig formulering av mitt problem. Hur ska jag då göra för att översätta den här koden till ActionScript istället för vanlig svenska? Jo, jag använder mig av ett kommando som heter if. Och hur den fungerar kommer ni alldeles strax att förstå. If i bildspel. Punkt. Jag vill fråga efter dess nuvarande bildruta. Current frame är lika med 5. Och när man gör sådana här jämförelser så är det alltid dubbla likhetstecken. Inte enkla utan
två likhetstecken efter varandra för en sån här jämförelse. Hoppar ner en rad och så skriver jag goat, förlåt, i bildspel. .go to and stop. Yet. Den här radkombinationen betyder att om i bildspels current frame är lika med 5, då ska jag göra det som står på nästa rad. Och i det här fallet är det till och med så att om det inte är 5 så ska jag hoppa ett steg framåt. Det vill säga i bildspel. Punkt next frame. Så åter en gång, det som händer här är att så kommer Flash att ställa sig frågan, har i bildspel.currentframe värdet 5? I så fall ska jag hoppa till bildruta 1. Annars ska jag gå ett steg framåt. Och jag kan ju prova det här och se om det fungerar. Och nu är jag på sista bilden. Och trycker på nästa knappen igen så hoppar jag tillbaka till första bilden. Så på det här sättet så kan jag då klicka mig igenom den här bildserien i all oändlighet. Och ska jag göra samma sak på tillbaka-knappen så ställer man frågan if i bildspel.currentframe. För jag vill ju att när jag står på första bilden och trycker bakåt, då ska jag hoppa till bildruta 5. Annars så ska jag gå till den tidigare bildrutan. Så på det här sättet med hjälp av en if-sats så kan jag styra vad Flash ska göra vid ett visst tillfälle. Och sen använder jag current frame-egenskapen för att fråga ett movieklipp, vart är du nu någonstans? Och på det sättet kan vi då lösa det här med att kunna klicka på exempelvis stega framåt-knappen i all oändlighet och hela tiden så loopas bildspelet.